Hur skriver du en insändare? Och vad ska den innehålla? Så här gör du. En insändare är en ganska kort argumenterande text. En insändare består av en rubrik, en brödtext och ett avslut. Ofta skrivs den av en privatperson. Okej, det här ska den innehålla. Redan i rubriken ska du presentera din åsikt. Brödtexten ska innehålla en bakgrund, dina argument och möjliga motargument. I avslutet skriver du din slutsats eller en uppmaning till läsaren. Vad ska du mer tänka på? Jo, det är bra att använda sammanhangsord, alltså ord som får texten att hänga ihop. Om du använder källor, glöm inte att källhänvisa. Avsluta med att skriva avsändaren. Det kan vara ditt namn, men du kan också skriva ett som speglar din åsikt. Så. Nu vet du hur du skriver en insändare. Den för fram en åsikt, är argumenterande och ganska kort. Lycka till!